Episode 5 of the Swedish Army in Mali. This episode is called Death. So really interested to see what happens here. Hopefully it's not as bad as it sounds, but we will see. Hopefully you're enjoying the series. Thanks for everyone who's watched, subscribed, shared, liked, commented. I really appreciate it. You can check out the original video in the description, and please comment below with what your thoughts are and what you want to see next. And don't forget to subscribe to combatreadyhq. We're nearly at 100,000 subscribers. Thank you for all your support, but let's get into it. Nu så ska vi åka till Talatay där det har avrättats eller det har bedrivits någon form av folkmord av civila. Och de som har gjort det här, det bedömer vi är ISGS, alltså IS filial här i Mali så att säga. Så det är planen. Det är fett. Jag tänkte att det är precis sånt vi ska göra. Sen tänkte jag också att det här, vi kommer komma dit för sent. Det jag fick till mig var i princip att du ska med ut för att nu har det hänt något här och vi måste ha någon som kan fota. Jag blev ändå taggad. Man vill ju dit liksom snabbt som fan, för att då var det verkligen okej, här behövs vi verkligen. Det är ju helt sjukt. Det låter ju helt jävla absurt när man hör det. Det är inte en film, det är liksom, man får det liksom högre upp från okej, det här sker på riktigt nu. Inte så långt härifrån. Alltså man har ju sett liksom ett fruktansvärt dokumentärer om saker och ting kopplat till massakrer. Jag började ju liksom föreställa mig i huvudet vad det skulle vara för scener när vi kom fram. 20 mil i malinesisk terräng det är långt. Det är svårt, det liksom, finns knappt vägar, det är stråk och sand liksom. Man ville dit, det märktes spela förbandet att alla liksom var så här. Folk sket i att de varit ute i 10 dygn. De ville bara, vi ska hit, vi behövs nu liksom. So yeah, this is when the reality really sets in. You may have had a few engagements here and there. You've chased down or done a bit of cat and mouse chase, trying to catch some sort of combatants, some sort of enemy. But you've never seen anything as bad as this. Maybe someone hasn't actually been killed yet. And then this pops up. Your mind starts going a little bit crazy. Like, oh my God, your adrenaline starts pumping. And then you have to navigate through their terrain as well. So you want to get there as quick as possible. But like he said, 20 miles in the Mali desert, Kenyan desert, Afghan, anywhere sort of similar to this can take a very, very long time to navigate through, especially depending on what vehicles you're driving as well. So just remember that you're not just going to get there in 20 minutes, put foot down, going 70 miles an hour. You're going to have to slow down, stop, go around trees, go around ditches. It's going to be a very bumpy ride. And this whole time your mind's going to overdrive. What's happened? What's going to happen when we get there? Right, what's my SOPs? What's my tactics? What do I need to do when I get out of the vehicle? Right, your mind can start going crazy. So you just got to try and remain calm and, you know, just handle these high pressure situations. När vi närmar oss Talatay så började jag stålsätta mig liksom. Men när vi kommer fram till Talatay så möts vi av jättemycket människor och en marknad. Vad fan är det som händer? Vad är det här? Vi fick höra att det har varit jättemånga människor som har flyttat härifrån och att det har varit ett massmord några dagar innan. Men så börjar vi prata med folk där och de säger att nej, här har det inte hänt någonting, här är det lugnt. Då berättar de att det istället har hänt i en annan by som ligger några mil söder om Talatay, men tillhör Talatays kommun. Så det har blivit något fel där i kommunikationskedjan. Ingen attack här inne. De påtalar än en gång att ingen attack har skett mot bebyggelsen Talatay i slutkom. Så när vi lämnar Talatay och rör oss mot Agarnadamos istället då möts vi faktiskt av flyktingar som kommer därifrån. Rättelse från Egostaden. De ser ut som att de har med sig det lilla de äger. Ser ut som flyktingar som färdas in mot Talatay. Alla kvinter Och genom dem då får vi veta att det är i Agarnadamos som det har skett. För det är där de flyr ifrån. Vi försökte avdela mat och vatten till dem. Sen får man ju vara... Det är ju tyvärr så att vi hade inga extra resurser för det, utan soldaterna fick ju ta sitt eget mat och vatten för att ge.
And that's sometimes what you got to do. As you can see there, they're giving up their own water and food, and that did happen on a daily basis in Afghan, and this is what these soldiers have to do. Obviously, you're not going to hand it all over, so you're limited. You've got no water or food to survive just in case the worst happens and you get stuck out there. You have to put a cordon in, and you can't make it back till the next day. But any sort of spares that you do have, give it to these people. They have nothing pretty much anyway, and then this happens and they're fleeing, so they've literally just left all their belongings behind, their food, grabbed whatever they can and go. So, you know, show some empathy, show sympathy. That's what being a soldier is all about. It's not just constantly about fighting, shooting, blowing things up. You know, they're on a peacekeeping mission to look after these people, to bring safety, and some of that is giving them food and water. So any spares you do have, or if you don't have spares, you have a little bit on yourself that you know you can survive without, hand it over, give it to them. Till de individerna. När man då pratade med de individerna så fick vi relativt snabbt en tydlig bild om att det som hade skett där, det har skett. Det är inte pågående. Det finns inga terrorister kvar i området. De har dratt sig ut därifrån. Så går vi in i nattbas, night location, eftersom det har blivit mörkt, och vår kompanichef tog beslutet att han vill inte rulla in dit i mörkret ifall det är folk kvar, och bara visa upp oss i mörkret, för då kommer ju de bli jätterädda. Så vi tänkte att okej, det blir bättre om vi tar det på morgonen för att visa att vi är FN, så att de inte tror att vi är samma terrorister som kommer tillbaka. That's a smart decision, okay? Like I said, you're there trying to bring peace to the country. So going in when it's daylight, so you can show that UN is obviously going to calm them down. They're obviously heightened, they're scared, petrified. So don't try and make that worse for them. So great call by the commander. Vi befinner oss just nu på vår night location, ska gå i bås alldeles strax. Och vi är cirka 1 mil ifrån en by som vi ska till imorgon. Och idag har vi stött på flyktingar som kommer från den byn. De har pratat med oss, och genom dem har vi fått veta att folk i byn dör på grund av brist på vatten. Så kompaniet har beslutat att varje individ ska ha 25 liter vatten var resten av operationen, och allt överblivet vatten ska vi dela ut imorgon när vi åker in i byn. Once again, another good order. Så det är det vi har stått och gjort nu. Vi har räknat över hur mycket vatten vi har, och allt överblivet har vi lagt i sopsäckar, lastat på ett flak, och sen när vi åker in i byn i morgon så är tanken att dela ut det. Om rapporterna stämmer om att de har stor brist på vatten och att folk faktiskt dör, så kommer det kännas jävligt bra att få dela ut det. Det är typ den största goda gärningen vi har gjort hittills i så fall här, så man kan liksom se ett direkt resultat av. Så ja, jag fick i alla fall lite moralboost nu, att det kommer kännas bra i magen imorgon förhoppningsvis. Man har ju sett liksom det vi såg idag, det är ju ganska likt alltså de tågen med människor man har sett med alla allting de har liksom hemma. Men det är fan riktigt sjukt vilken skillnad det är liksom. Man ser ju det så här på tv och sånt, och sen så ser man det liksom på riktigt, om så menar. Det är jävla skillnad, alltså hur man upplever det. För på tv så är det lätt att bara liksom byta kanal eller bara stänga av liksom. Man lever ju sin galtbubbla. Man har ju liksom i galten så har man Sverige fortfarande. Det är liksom AC och man har svenska tänket och allting, men så är det bara en dörr som skiljer en från liksom misären som är här ute. Och så kommer folk att fly på sina åsnor med typ det lilla de har. För mig är det mer den, du vet, när man pratar om det med typ andra, alltså typ anhöriga, när man pratar om det är då det slår en liksom vad man har sett egentligen. För oss blir det mer typ, alltså det är inte det att man inte tar det på allvar, utan man ser det så jävla mycket hela tiden. Och så blir det bara att man måste... Man blir avtrubbad. Exakt, man måste ju vifta bort det lite. Och sen så berättar man om det för typ någon anhörig, och de bara, jävlar, det där är jättesjukt typ. Och så tänker man bara, ja men det är det fan. Typ. Men det är riktigt konstigt. Så när de sa liksom, som vi snackade om igår, när de sa liksom att det är typ 100 personer har dött. Det kommer typ sådana rapporter liksom ändå då och då. Och attacker. Så det är så här, man bara, okej. Alltså det är så här, man blir avtrubbad på det sättet. Very, very true, and they're not wrong for saying that. You do become numb to it. It starts becoming part of your life. Same for these. Yes, they're scared, petrified,
But as you see in the markets, they've got ISIS, they've got other people sort of scaring them, but they still go around their day because it just becomes part of life. It's just your reality. It's the norm. It's normal. And it's the same for these. When you're out on a 6-month tour and you're constantly going through these reports, it's happening day in, day out. You've got to find ways to show that empathy and sympathy. And at first, you're really sympathetic to it. You might break down a little bit. And then after that, it just becomes reality. It's normal. Okay, another report. Let's go there. We need to show them empathy. But you look a lot harder and tougher than you would normally at the start of a tour compared to an end of a tour. At the end of the tour, you know, it's just like, okay, it's just another report. It's happened again. Let's go out there. Let's see what's going on. What can we do to make it better? But that's why when you come off tour and you go home, you are a different person because of what you've experienced, what you've gone through, the heightened alert you're constantly at, the mental state you're constantly at, and the things you've seen. And then when you go home, that's why sometimes when you can cry because reality sinks in. Sometimes you're sitting around, you go into overdrive, or you start talking to people and you're like, this has happened, like you said, and they're like, oh my God, that's so bad, blah, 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 blah. They start breaking down, and then you can break down even more. So, you know, when you're on these tours, make sure you're constantly talking to people. Det här kan bli en mentalt jobbig dag, som ni säkert förstår. Det här huset har blivit utbränt. Ja. Det är så kvitterskap. Erik Peter observerar enstaka hus upp till max 10 stycken. Jag bedömer att detta är hela Gavana mot topp. Men då visar det sig att det är ju helt tomt i princip på folk. Som en spökstad. Den ni körde in precis när ni körde in. Så var jag. Det är helt öde här alltså. Ja, det är det. Inte en enda jävel. Alla har fan stuckit. Varje gång man kommer till en by i Mali, oavsett om den är rakt åt helvete mitt ute i ingenstans eller om det är liksom någon central ort, så kommer det alltid fram folk och tittar på en eller hälsar. Eller visar fingret beroende på vad de känner för en. När vi kom hit så var det helt tyst. Det var liksom ingen där. Förutom att det var vissa hus som hade blivit nedbrända. Man såg liksom att det var sot på väggarna och sånt. Det var inte jättemycket som talade för vad som hade hänt bara 4 dagar innan. Det var ju utbrända motorcyklar. Det var liksom hus som var helt övergivna. Det var tomt. Det var tyst. Det var husen var brända. Completely burnt, isn't it? Look at it. Det var ovanligt. För att det är alltid någonting som sker när man kommer till sådana här platser. Och här var det bara, nej. Det luktade också jävligt märkligt. Som vi inte riktigt kunde härleda till någonting. That weird smell, hopefully it's not, but could be the bodies. But we'll see. Och det fanns ju inte spår av, vi hittade lite hylsor. Det var det enda vi hittade. Och då tänker man, vart är alla? Vart är allt folk? Ja, för egentligen vi hittade byn, det var en tomhylsa. Och sen de utbrända byggnader som vi har sett enligt tidigare. Ingenting, vi öppnade alla dörrar som stod på glänt. Tittade in, bara liksom vanliga handelsvaror eller skräp. Man kom i kontakt med en herde som var där, som berättade, tolken gick fram och så berättade han att han hade varit med under massakern. Och han berättade att han hade gömt sig i ett dike och bett till Gud att de inte skulle hitta honom, samtidigt som de höll på att skjuta ihjäl alla i byn. Och han visade oss gravarna. De övertäckte gravarna som fanns. Stackars oskyldiga personer som hade blivit mördade, de hade blivit begravda. Vilket är enligt muslimsk tradition då, att man ska begrava någon inom 24 timmar. Yeah, for those of you who don't know, in the Muslim religion, as tradition, they have to be buried within 24 hours. So if a family member are away from home and they can't make it back within 24 hours, they will miss the burial of that family member because they have to be buried within 24 hours.
Så de fick vi då gå runt och liksom kontrollera och liksom se var de var helt enkelt, så att vi kunde anmäla in det liksom. Han visade, ja men här är liksom 8 personer begravda liksom. Under den här lilla sandhögen liksom. Men han var väl ganska uppgiven, så att han bara, ja här ligger de och ja, så är det med det liksom. Det var ganska så att då får man ändå den här känslan av att fan det är liksom inget ovanligt i sammanhanget för dem. Det var en väldigt kusig stämning att man liksom visste att okej, det här har hänt här några dagar innan, att 60 till 100 personer har dödats. Men man kan nästan inte se det. Vilket också var 60 to 100. Konstigare. Märklig känsla, lite så här kuslig nästan. Att det är så här det ser ut efter att en by har blivit attackerad och folk har blivit mördade liksom helt utan anledning. Min uppfattning är att han inte tror att det finns speciellt många kvar här om man nu ska göra något humanitärt, utan då är det norrut man ska. Ja, exakt. Han menar på att han vet inte ifall det kan finnas någon mellan Tintikuf och här. Möjligtvis kan det finnas fler flyktingar här. Annars har de flesta alla flytt till Talatej. Eller vissa vidare till Ansongo eller Gauf som har haft svårare skador. Okay. Hans fru är på väg, eller har redan börjat fly. Men han är här då för att ta hand om djuren. Okay. Kommer han ta med djuren i nordlig riktning också? Ja, exakt. Det kommer han göra antingen ikväll eller imorgon. Ja. Och han hade ingen uppfattning om hur många som hade lämnat eller flytt? Nej, ingen aning. Sen bekräftar han också att det var det antalet som de hade dödat här tidigare. Dessa individer har begravts i 3 olika gravar utav MSAD som anslöt till platsen dagen efter och understödde vid begravning utav liken. Han hävdar även att för 4 dagar sedan så kom en grupp som han kallar Mujahedin till den här platsen och förlöjligade det som hade hänt. De menade att man fick skylla sig själv eftersom man inte hade gått med i Mujahedin. Man går in i det här läget och då stänger man oftast av alla de andra känslorna. Liksom man fokuserar bara på det man ska göra. Och det går liksom som en switch i bakhuvudet. Och då blir man lite soldatrobot. You do. Så att man känner inte så mycket känslor på det sättet. Man är mer fokuserad och tänker på de sakerna som man behöver göra, så att man inte glömmer vissa saker. Och sådana. It's also your training kicks in. You drill your skills and drills your SOPs, your tactics. So when you get there and these things happen or you get into contact, your emotions don't take over. It's the muscle memory, the subconsciousness of your training takes over, and that's what needs to happen. And then you can go away and think about it afterwards, because you don't want to get there and break down. You don't want in the middle of a contact breakdown. So that's why you train as much as possible, so that when you do get in there, you are a bit like a robot. You just carry on and do what needs to be done. Man försökte bara hitta något mellanläge där, i att liksom kunna fokusera på uppgiften men ändå att inte tappa sin medmänsklighet. Vi gick på en patrull där han visade liksom att här ligger 8 personer begravda och här ligger 20 personer begravda. Och då så tänkte man kanske inte så mycket på det, för att man är där för att göra sitt jobb och man tränger undan saker. Det är viktigt att lösa uppgiften. Men jag vet också att jag kollar tillbaka på de bilder som jag tog då och på de filmklipp som är därifrån, att det är väldigt skralt. Det är väldigt enkla vinklar. Jag gjorde inte mycket mer än bara ta en bild på det. Och jag tänker att det kanske... Man visste inte riktigt hur man skulle hantera det där. La han mer sand här eller vad? Han ville bara till en fråga också. Men han menar på det, om det är för många som har dött här, då gör man liksom en gemensam en grav och bara liksom slänger folk. What a really sad episode, but shows the reality of what's going on in the world and why these peacekeeping missions are happening. People may question, why are they in Mali? Why are we here? Why are we there? Why do they do this around the world? And it's hopefully as best as we can to prevent situations like this from happening. 60 to 100 people sadly murdered.
And that's why, you know, people join the army. Once again, not to just constantly fight, it's to make the world better, a better place. And someone's got to do it, because there are bad people in the world, bad things do go on. And sometimes these countries can't support themselves because of economic issues, government issues, whatever it is. Sometimes other foreign countries have to go in to sort of help and assist. And that's what they were doing in Mali. And sadly, these guys had to sort of deal with this situation. And I'm sure they most probably saw something similar as well throughout their tour. Hopefully you've enjoyed my video. Hopefully you've enjoyed this episode and the series. Thanks for watching. See you soon.